Vilken modell är exponentiell och förklara vad modellen innebär. Och att det ska vara en exponentiell modell, det är att vi har våran variabel i exponenten. Och det har vi här med modell B. Så modell B är exponentiell. Eftersom variabeln t finns i exponenten. Den talar om, den beskriver då att antalet besökare ökar med, då tittar vi på förändringsfaktorn här, 1,2. Det är att den ökar med 20%. Antalet besökare ökar med 20% varje år. Sådär.